Nu ska vi göra fyrkantsandning. Och i fyrkantsandningen försöker vi få till en kort inandning och en längre utandning. Fyrkantsandning är en väldigt enkel teknik som vi kan ta med oss var som helst. Det enda vi egentligen behöver, det är en rektangulär yta. Och här har jag hittat en häck. Där den ena sidan är dubbelt så lång som den andra sidan. På ett ungefär. Så vad vi gör är att vi andas in och tittar på den korta ytan. Och sen andas vi ut och tittar på den långa ytan. Andas in på den korta ytan. Och andas ut på den långa ytan. Och syftet är att vi visuellt ska kunna se att vår utandning blir ungefär dubbelt så lång som vår inandning. Som jag inledde med att säga så är själva poängen med den här övningen att få till en kort inandning och en lång utandning. Och vi använder rektangeln för att göra det, men egentligen kan vi ju använda vilka ytor och mått som helst.